Trollis på sjukhuset. Och Melissa. Och Roberto. Trollis är på väg till skolan. Här är fröken Giraff. Och klasskompisar avskärs och nio. Trollis, du får inte vicka på stolen. Du kommer för ont. Akta Trollis! Aja. Hur gick det? Ont i hela kroppen. Du bär Trollis på sängen. Åh, hej! Vi måste ringa till ambulansen. Numret är 112. Jag ringer, säger fröken. Du har kommit till 112. Hur ska vi hjälpa dig? Hej, jag vill ha ambulans till Stockholmsskolan. Mot Stockholmsskolan. Nu har ambulansen kommit till skolan. Hon tar med sig Trollis på sjukhuset. Sjukhuset måste man vänta. Det är kö. Trollis på sjukhuset, han träffar Ebba. Ebba är sjuk. Hon får ont i magen. Nu är det nummer 14. Det är Ebbas tur. Ebba går in till doktorn. Doktor Tigris undersöker Ebba med stetoskop. Han lyssnar på hjärtat. Ebba får medicin av doktorn. Hon måste äta den 3 gånger om dagen i 4 dagar. Trollis har nummer 15. Nu är det hans tur. Trollis följer med Elin på doktorn. Trollis måste operera sig. De kör han till operationen. Där får han spruta att han kan somna. Doktor Tigris opererar Trollis. Trollis vaknar. Han har bandage på hela kroppen. Trollis får vänta. Sen kommer hans kompis Ebba och hämtar honom. Ebba har en limousin. De åker till en park. Där väntar Trollis kompisar. De har fest för Trollis. De äter och dricker. Slut!